Hej och varmt välkomna till webbinariet om hälsofrämjande aktiviteter i skyddad natur. Och det är vi på SLU Centrum för naturvägledning som håller i webbinariet på uppdrag av Naturvårdsverket. Och det ingår i arbetet med nationalparkernas nya varumärke. Just i det här webbinariet så har vi också bjudit in förvaltare för naturreservat. Jag heter Per Sonvik och tillsammans med min kollega Katrin Jones Hammarlund som vinkar just nu, så kommer jag att moderera detta webbinariet. Det är totalt anmält 23 deltagare, inklusive föreläsare, och vi är glada över att så många har anmält sig. Varmt välkomna allesammans. På kartan så ser ni hur ni är fördelade i landet, ni som är renodlade deltagare. Ni ser med de här röda prickarna. Och under webbinariet så kommer vi arbeta med ett dokument på internet där vi kan dela idéer och erfarenheter. Och jag lägger ut en länk där nu till det för att jag lägger ut i chatten. För där på sidan 2 får ni jättegärna skriva vilka ni är. Så kan vi tillsammans gå in och se vilka som deltar på det här webbinariet. Vi kommer att lägga upp den återkommande för att de som kommer in senare i webbinariet, de ser inte chatten som har varit redan tidigare. Vi kommer att använda begreppet naturvägledning återkommande i det här webbinariet. Kort sammanfattning vad det är för någonting. Det är alltså till exempel guidningar, skyltar, audioguider, foldrar som underlättar för människor att uppleva och utveckla sin känsla för och kunskap om naturen och kulturlandskapet. Och man brukar dela upp naturvägledning i bemannad och obemannad naturvägledning. Bemannad naturvägledning är främst guidning. Obemannad naturvägledning är till exempel skyltar, foldrar, audioguider. Och det går att läsa mer om naturvägledning på den där länken som ni ser här på sidan. Och om ni vill ha utskick från CMV så går det att skicka ett mejl till oss. Nu ska jag stänga på en deltagare. Så går du och mejlar oss så skickar vi, så lägger vi in er i listan, sändlistan, och man får ungefär ett utskick i månaden. Lite om tekniken. Vi vill uppmärksamma er på att det här webbinariet spelas in och kommer att finnas tillgängligt på internet efteråt. Jag kommer att skicka ut ett mejl när filmen från inspelningen ligger på den här webbsidan som ni ser här. Om du inte vill synas i inspelningen så kan du stänga av din kamera. Stäng av era mikrofoner under presentationerna, ber jag er om. Ni får gärna ställa frågor och lämna reflektioner i chatten. Och sen så kommer vi samla upp det till frågestunder. Det finns också en gemensam diskussion i slutet på webbinariet. Under frågestunderna så kan vi ge ordet till den som vill ställa sin fråga direkt eller så läser vi upp er fråga beroende på vad som känns bäst just då. Efter webbinariet så kommer vi skicka en utvärderingsblankett till er direkt och svara gärna på den. Där är bland annat möjlighet att ge tips på innehåll för framtida webbinarier. Har du tekniska problem, första tipset är kliv ur mötet och gå in igen via samma länk. Det andra tipset är att ringa Katrin, min kollega Katrin, och ni ser numret där. Katrin, kan du lägga ut telefonnumret i chatten också? Jajamän. Jättebra. Temat på detta webbinarium är hur man som förvaltare kan underlätta hälsofrämjande aktiviteter. Man kan lägga in olika betydelser i begreppet hälsofrämjande aktiviteter, men här tänker vi oss aktiviteter som har som huvudsyfte att folk ska få en bättre hälsa och må bra. Sådana aktiviteter kan ju bedrivas på många olika sätt och många olika sammanhang. Men några frågor att reflektera kring är till exempel, bör man inrätta speciella platser, stigar eller zoner för den här typen av aktiviteter? Vem bör förvalta samarbeta med och vilken roll spelar naturvägledning? Programmet ser ni här på sliden och vi kommer först ha en introduktion och det är det vi håller på med just nu. Sen kommer vi lämna över ordet till Carina Wenström från Finland på Forststyrelsen. Det som också kallas Metsähallitus på finska.
Och sen kommer vi ge ordet till tre stycken företagare som jobbar med den här typen av aktiviteter i skyddad natur. För att de ska kunna ge sin syn på vilka behov det finns och vad utmaningarna är. Och det är då Petra Elora Kau Wetterholm, och det är Hans Gelter, och det är Lotta Isse. Jag kommer att presentera dem lite närmare in på. Sen kommer jag lämna några ytterligare exempel utöver deras input, och sen har vi en gruppdiskussion, ganska mycket tid till det faktiskt på slutet, där det finns möjlighet för er att lämna era tankar och diskutera utmaningar och möjligheter framåt. Så då börjar vi med att Carina Wenström från Forststyrelsen i Finland ska berätta om hur man bland annat i Finland arbetar med Europarks verktyg Healthy Parks, Healthy People. Så sedan 2013 har man genom detta verktyg jobbat målinriktat för att förbättra finländarnas hälsa i naturen. Och man följer också upp arbetet genom undersökningar. Och ni är välkomna att ställa frågor chatten under den här presentationen. Så har vi en frågestund efteråt. Välkommen, jag stoppar här och sen får du dela din presentation, Carina. Välkommen. Tack. Då ska vi se. Och så ska vi ännu sätta den till presentationsform. Jo, tack för att jag får delta och berätta vad vi har sysslat med i Finland. Jag heter alltså Carina Wenström och har längre än sysslat med besöksundersökningar och uppföljning av olika slag samt lite naturvägledning. Men riktigt kort först om vad vi gör inom Forststyrelsen, så ni vet, i Finland är det lite uppbyggt på samma sätt som i staterna, att det är en statlig instans som förvaltar alla statsägda naturskyddsområden i Finland. Och här på den här bilden har vi 40 nationalparker, den var ännu up to date för 2 månader sedan, men för ungefär en månad sedan fick vi vår sista nationalpark, som ännu inte har hunnit med på kartan, som är Salla och ligger här uppe i Lappland nära gränsen. Vi har dessutom 5 sådana nationella strövområden som vi upprätthåller. Och här ser ni lite, precis som på andra ställen i Norden, så vi har stigar, skidspår, eldplatser, ödestugor med mera som vi upprätthåller för besökarna. Här ser man lite hur besöksantalen har stigit ganska fort i våra områden från 2001. Här är nu till 2018. Tyvärr hann jag inte få med den bilden när man skulle se 2019 och 20. För på grund av covid så hade ju förstås exploderat besöksantalen i våra områden. Precis som på andra ställen i Norden. Den här gröna balken berättar hur stora de här områdena är, att de har ju förstås också ökat och det har kommit mera nationalparker, men jämfört med det har ändå besöksantalen stigit ganska skarpt. Sen håller vi på med hållbar turism i våra skyddade områden. Ganska nytt för oss så att vi har börjat följa med den här hållbarheten och slitage i områdena genom en sån här ett system som kallas för LAC, Limits of Acceptable Change. Också det här har vi kopierat från USA. Och där följer man med hur mycket slitage det kommer på naturen från olika aktiviteter. Sen har vi samarbete, vi försöker göra samarbetsavtal med alla företagare som fungerar på våra områden. Så att vi vet vilka det är och kan informera åt dem och så vidare. Och sen har vi förstås på 2 ställen ett sådant internationellt certifikat, Charter for Sustainable Tourism från Europark. Vi har dessutom gjort upp sådana här principer för hållbar naturturism som gäller förutom i våra nationalparker och på våra historiska platser, så också på våra världsarvsområden i Finland. Det gjordes tillsammans med de här UNESCOs världsarvsområden, uppdaterar vi den här för 5 år sedan. Men nu över till dagens tema. Mer och mer fakta visar alltså att kontakten med naturen är viktig. Det påverkar den mentala hälsan, men den lindrar också kroniska sjukdomar, hjälper återhämta från stress, förbättrar livskvaliteten, befrämjar
befrämjar en positiv attityd till livet och höjer känslan av tillhörighet. Vi började arbeta med det här dagen för snart 10 år sedan. Och då gjordes det upp ett sådant här program i Finland, Healthy Parks, Healthy People Finland. Idén till den här kom igen från en internationell konferens där våra personer deltog som hölls i Australien. Och där hade i Parks Victoria kommit hemskt långt på det här tema, utveckla den här hälso- och välmåga-sidan. Så därifrån tog vi lite idéer att hur de har gjort. Och så byggde vi också då upp ett sånt här eget program vars mål är att förstås helt enkelt och simpelt få finländarna ut i naturen. För via det så förbättras deras hälsa och välmåga. Vi är som förvaltare av de här statsägda naturskyddsområdena så kan vi då, vi producerar olika friluftstjänster som hjälper lokal rekreation men också turism, vandring, jakt och fiske. Sen försöker vi förstås inspirera folk att gå ut på olika sätt. Och det här gör vi ofta genom samarbete med andra aktörer. Och egentligen så bakom allt det här är lite en sån här win-win-situation. För får vi folk ut i naturen och får vi dem att uppskatta den här hälsoeffekten de får via naturen så är det högst sannolikt likt sådana som i framtiden också talar sen för naturskyddet och för att det ska finnas sådana här områden i Finland. Healthy Parks, Healthy People är byggt så att vi har det här övergripande målet att finländarnas hälsa och välmåga ökar i en mångformig natur. Sen är det uppbyggt av 3 sådana huvudbyggstenar eller tema, det vill säga från närnaturen ut till nationalparkerna eller modigt ut i naturen eller resultat genom kommunikation och samarbete. Under de här temana så gör man sen upp sådana speciella mål som räcker för 5-10 år och under varje mål så bygger man upp olika aktiviteter vad man ska göra för att nå det här målet. Och det här första temat då som handlar om från närnaturen ut till nationalparkerna så där försöker vi få fram det här att det ska vara lätt att nå naturen. Och här gör vi då mycket samarbete för fakta är ju det att nationalparkerna är ofta ligger ganska långt från bosättningscentra. Det är inte alltid så lätt att ta sig dit. Ibland finns det inte ens allmänna kommunikationsmedel. Så här försöker vi få upp ögonen att man behöver inte alltid ta sig ut till de här stora nationalparkerna för att få den här hälsobefrämjande effekten. Också när naturen där man når är viktig. Man försöker se till att genom samarbete då att det finns platser för naturhobby av olika behov. Man ger ut information vilka områden passar för vilka aktiviteter. Sen är det också viktigt de här gröna gångarna i själva planeringen av områdena. Att när i samarbete med kommunerna då, att när områdena planeras att det sparas tillräckligt med. Jag vet inte, kallas det på svenska gröna gångar. Det här var en total översättning från finskan igen. Vi talar om det där gröna gångar på finska. Gröna korridorer kanske. Eller gröna korridorer kanske man ska säga på svenska. Just det. Och sen förstås en viktig del skulle också vara att den här hälsosidan, hälsovårdarna, hälsosidan inom kommunerna skulle känna till naturens inverkan. Och vi har faktiskt ett exempel här i Sibbo ganska nära Helsingfors och där finns en läkare som är jätteinspirerad av det här. Och han har gjort faktiskt recept till sina patienter, i synnerhet sådana som har haft lite problem med hjärta eller diabetes, sånt här att ett par gånger i veckan så ska de ut i naturen och gå en viss sträcka. Det handlar ju inte om långa sträckor när det är folk som är kanske inte i så bra kondition. Men i varje fall det här att lite komma ut. Sen följande är då modigt ut i naturen. Och här försöker vi kanske få sådana som inte annars skulle röra sig i naturen att
komma ut. Att det skulle vara en lägre tröskel att ta sig ut i naturen. Då riktar man sig kanske speciellt också mot barn och unga, för att det är ju bevisat att det intryck och den inverkan man får i unga dagar så har man med sig sen hela livet i fråga om det där. Uppskattning av naturen. Man satsar också på familjer, att familjesammanhållningen skulle bli tätare och ordnar program för familjer i olika områden. Man tänker också på arbetslivet, att man ska orka bättre och längre i arbetslivet. Och försöker då göra program till exempel för sådana aktivitetsdagar för olika företag eller samarbeta med arbetshälsovården och så vidare. Vardagsmotionen är ju förstås viktig inom det här temat, men också sån här aktiv rörelse för åldringar. Och där har vi samarbetat med olika sån här andra instanser och föreningar som arbetar med åldringar. Att vi också skulle komma ut i naturen. Och sen förstås också rehabilitering och program för invandrare. Att lära känna vårt land och att kunna våga ta sig ut i naturen. Det sista temat handlar då om resultat genom kommunikation och samarbete. Och det här kommunikation och samarbete, det kan man inte underskatta. Det är nog kanske där som allting startar. Viktigt är det som sagt då att kunskapen om hälsoinverkan ökar. Och vi försöker ta det med nu i våra strategier och i nationalparkernas brand. Så kan man lyfta upp det här tema om naturens hälsopåverkan. Sen försöker man då ha ett fungerande samarbete med andra hälsoaktörer i området där man är. Och att man tillsammans skulle kunna då informera till kunderna att vilka möjligheter det finns att ta sig ut i naturen och vad man kan göra där och vilken inverkan det har. Och sen förstås lokala resultat, lyckade satsningar. Det är ju lite sån här trial and error det här, att man måste lite testa sig fram, men lyckade satsningar så försöker man sen sprida till andra håll i Finland. Vad har vi gjort konkret då? Delvis så har vi försökt nu att vi har information på ganska många ställen om det här naturens hälsopåverkan. Delvis finns det på de här våra ut i naturen sidor som är kanske mer riktade till dem som är på väg ut och som söker information om olika områden. Där finns alltså information om nationalparkerna och övriga utflyktsmål, lite info om hur man rör sig, och så ser ni att en av de här huvudrubrikerna på vår första ut i naturen sidan nu för tiden är välbefinnande från naturen. Också på Forststyrelsens officiella sidor som har adressen www.metsa.fi så finns där en egen sida som berättar om det här hälsan från naturen. Men samarbete är nog kanske det viktigaste ändå, för fast vi vet och kan våra områden, men vi vet ju vet inte exakt vad hjärtsjuka behöver eller vad astmasjuka behöver eller så vidare. Så att samarbeta med olika instanser är jätteviktigt. Ett exempel är, ni kanske vet att vi i Finland delar ut sådana här mammaförpackningar till alla nyfödda babyn. Och i Kajana gjorde man ett sånt test att man satt med en liten sån här koksa. Koksa är den där koppen som ni ser på bilden dit man häller kaffe, som är en sån här typisk kopp man har med sig i naturen. Så varje nyfödd baby i Kajana fick i fjol en liten koksa. Och sen var det information om vad man kan göra med riktigt, hurdana utfärder man kan göra med riktigt små barn i naturen. Sen har vi också, nu vet jag inte om det redan har kommit igång, men det är åtminstone planerat att det byggs ett nytt sjukhus i östra Finland. Och där är det tanke att vi ska ha sån här info om naturens hälsopåverkan på tv-skärmar i väntrum i det här sjukhuset. Och den här idén har vi egentligen tagit från Spanien, där de hade gjort det. Och ni vet, när man sitter och väntar på sin tur att gå till läkaren så kan man ibland hamna och vänta ganska länge. Och sjukhusets väggar och inredning är sällan så där hemskt inspirerande. Så om man där då på tv-skärmen skulle ha att rulla information
om valt man valt bra som kommer från naturen. Så det har åtminstone varit ett lyckat koncept i Spanien och vi hoppas det blir här också. Det som vi kanske för tillfället satsar på ganska mycket är tillgänglighet. Att tänka på dem som befolkningen blir äldre. Det handlar inte bara om de som sitter i rullstol. Det är också de som går med rollator eller småbarnsfamiljer som rör sig med barnvagn och så vidare. Att vi skulle på varje område kunna ha lite service som skulle vara tillgänglig också för sådana som inte kan röra sig på riktigt smala stigar. Här är nu bara ett exempel på olika projekt vi har haft i Finland. Mycket av det här arbetet görs ju via projekt. Och de här senaste åren har vi kanske just det här Trail to Nature och Nature Access to All, så handlar om tillgänglighet och att ta i hänsyn de som rör sig sämre. Men inte kanske bara de som rör sig sämre. Jag tyckte det var jätteintressant. Vi hade en som föreläste också om synskadades behov. Att det, om du har ett utedass på en rastplats där allting är samma träfärg, så har en synskadad hemskt svårt att hitta fram. Att rända att du runt ringen, runt hålet så att säga, målar med vitt eller svart, så hjälper ganska mycket. Jag tyckte det var ganska fascinerande här. Man tänker inte alltid på vad man bör beakta. Så därför är samarbete med de som kan och vet jätteviktigt. Karina, skulle du kunna, jag ser att du har ganska många saker till du vill berätta om. Precis, vad kan förvaltarna göra men också hur ni följer upp det? Kan du säga något kort om det? Ja, riktigt kort om det här. När jag funderar på vad vi har gjort, så den viktigaste är ju kanske informationen och samarbete. Det är liksom de här första stegen vidare. Men vi följer upp det här genom att vi gör besökarundersökningar i våra områden. Det görs med 5-10 års mellanrum. Och i de här besökarundersökningarna har vi nu sedan 2013 satt in en sån här fråga. Det här är nu exempel bara från Skärgårdshavet. Att hur de besökarna uppskattar att det här besöket i nationalparken har påverkat det sociala välmående, eller det psykiska välmående, eller det fysiska välmående. Dessutom så frågar vi dem hur mycket de har rört sig i nationalparken. Gående, joggande, cyklande, paddlande, roende. Utan maskin så att säga. Och här ser ni lite resultat. 88% av besökarna ansåg att det här besöket i området hade en ganska eller mycket positiv inverkan på deras hälsa. Medeltalet för effekten på hälsan var 4,37 och då är skalan från 1 till 5. Så jättemånga har då givit mellan 4 och 5. Och sen ser man ännu där i medeltal rör man sig för egen maskin mellan 5 och 20 kilometer under ett besök i en nationalpark. Det här gällde nu annars nationalparkerna, för de här historieplatserna så rör man ju sig avsevärt mycket kortare förstås, för de är inte så stora områden. Här ser ni sen resultatet från Skärgårdshavets nationalpark. Och i och med att det handlar om en skärgård där man mycket rör sig med båt, så fick ökad psykisk välmåga kanske det största, det bästa svaret 4,6, medan ökad fysisk välmåga fick det minsta. Tittar vi på resultat från någon stor nationalpark i Lappland, så är det ganska säkert att det, den fysiska välmågan stiger ganska högt där. Men skärgården, så då har man ju inte ens möjlighet att röra sig så hemskt mycket, om man nu inte paddlar och ror förstås. Här är bara, vi har samlat in det svar, och tyvärr är det här nu på engelska, jag hann inte översätta dem. Men olika svar som vi har fått från besökare när vi har gjort en sån här extra frågeformulär om inverkan på hälsan. Där är en som då tycker att tiden utomhus har hjälpt att lite sätta saker och ting i perspektiv och uppskatta naturen och livet så där i största allmänhet. Och här är en jägare som säger att efter en lång tid av sjukdom så var en kort jakttripp liksom gav mera åt honom än en
många veckor av sån här vanlig rehabilitering. Riktigt kort till sist, det finns Healthy Parks, Healthy People har också gjort upp ett sån här program för, alltså ursäkta det här, Europark har gjort upp ett sånt här Healthy Park, Healthy People Europe-program. Och där är liksom idén då detsamma förstås, att få besökare ut i naturen och få de här hälsoeffekterna. Och sen har det gjorts en sån här toolkit, en sån här sida var man kan få mera idéer och information om vad man kan hitta på, vad som har gjorts på andra områden för att inspirera folk ut i naturen. Det här programmet är då uppbyggt 2020-2025. Och här ser ni att det är lite samma tema förstås. Building partnerships, det vill säga samarbete. Och sen försöka connecting people and nature. Försöka få nya besökare ut i naturen som inte har varit tidigare. Men Europark har bra information på sina sidor. Så gå in där på deras nedsidor så kan ni läsa mera om det här. Vad de har för idéer. Och tack för mig. Det här är nu ett exempel bara på en tillgänglig sån här fågelskådningsplattform som finns på Porkkala udd här i södra Finland. Men jag svarar gärna på frågor. Stort tack Carina. Jätteintressant. Jättetack, det var superintressant. Jag kom en fråga här från min kollega Per Bengtsson. Han frågar, hur mötte ni den fysiska, sociala och psykiska välförmågan? Det handlar egentligen om att de här personerna själva svara på. Vi hade en sån här skala, jag ska visa den här frågan. Här, så de får själva svara här och fylla i att till exempel det psykiska välmående ökade, är det helt av samma åsikt eller helt av en annan åsikt? Och sen är det bara statistiskt vad vi får här mellan 1 och 5. Så drar vi ihop. Mm. Ja, precis. Ni får gärna skriva, tack för det svaret Carina, ni får gärna skriva frågor i chatten. Jag ställer en fråga så länge. Vad innebär det arbetet för de enskilda förvaltarna? Hur mycket av det här arbetet gör de enskilda förvaltarna när det gäller till exempel att planera för de här insatserna för hälsan? Och behöver de då söka speciell finansiering för att få för det här arbetet igång? Vi gör ju kanske stora riktlinjer så här för hela huset, hela forskstyrelsen, men nu är det ju på lokal nivå som de här framgångarna kommer. Till exempel de där projekterna i Kajanaland och i östra Finland, så det är nog sånt som helt har liksom byggts upp på lokal nivå. Ärligt talat så är det ju ganska fast, hade hittills varit ganska fast i att är personerna på lokal nivå intresserade av det här, vill de sätta tid på det här och befrämja det här. Men det är nog det att oftast, liksom, vi har ju fullt upp med vanligt underhåll och finansieringen är ganska sträng. Så för att verkligen få framåt något sådant här projekt och test, pilottest, så det behövs ju nog extern finansiering. Det handlar nog om projektpengar. Mm. Okay. Jag kommer en fråga från Länsstyrelsen i Dalarna. Och det handlar om, är resultaten samma från år till år? Nej, är resultaten från samma år? Och skiljer de sig åt från år till år? Hur kan ni se? Har det förändrats över tid? Och de resultat du visade, var de från samma år? De här resultaten var från det där 2016 till 2018. Vi har egentligen inte ännu, för vi har inte så länge hållit på med de här frågorna. Jag tror att de här frågorna, den här frågan nummer 16 faktiskt, den kom in då 2016, fast vi började med det här programmet 2013. Så det där, ännu har vi inte jämfört att ha det förändrat sig. Det som nog verkar så att folk mer och mer är medvetna om naturens inverkan på hälsan. Tack så mycket Carina. Jättefint. Jag byter här till den andra
skärmbilden här. För nu tänkte jag snart lämna över ordet till den första av de tre företagarna som vi har bjudit in till detta webbinariet. Och de jobbar med skogsbad och liknande aktiviteter och de kommer att berätta om sina behov för sin verksamhet i skyddad natur. Och de delar också med sig av sina tankar kring utvecklingspotentialen inom detta område. Efter vi haft alla tre, då kommer vi ha en frågestund för dem alla. Så du kan ställa dina frågor i chatten och så samlar vi ihop dem och ställer dem till de alla tre samtidigt. Vi kommer börja med Petra Elora Kau Wetterholm som är grundare samt verksamhetsledare för Scandinavian Nature and Forest Therapy Institute. Hon är legitimerad psykolog och natur- och skogsbadsguide. Välkommen. Välkommen Petra. Ska jag lämna ja, men tack så mycket. Ska vi se så där. Nu borde du ha kontroll över presentationen. Har jag det? Då ska vi se. Har du fått någon? Jag ser den inte faktiskt. Det står waiting for Petra to control your screen. Jag har skickat en frågan och tar över kontrollen. Nu har du, jag ser din muspekare där. Testa byt skärmbild. Testa byt bild bara. Längst ner till vänster, precis. Sådär, vad fint. Ja, men tack så mycket Per för den här inbjudan till att få berätta lite mer om skogsbad som hälsobefrämjande aktivitet i skyddad natur. Jag vill också passa på att tacka Karina för en inspirerande presentation och det här fantastiska arbetet som ni gör i Finland. Och mycket av det som du berättade här är ju också en grund för det jag kommer att zooma in på, även om jag zoomar in mer i detalj, så är det mycket som är väldigt relevant för just skogsbadets utveckling också. Så tack för det. Mitt namn är Petra Elora Kau Wetterholm. Jag är verksam som legitimerad psykolog. Tidigare jobbade jag mest inom neuropsykiatri, men på senare år även inom stress- och utmattningsrehabilitering och med utveckling av skogsbad och skogsterapi. Och min ingång i det här kommer väl huvudsakligen inte från biologiskt håll utan från väldigt många år inom en heltidssysselsättning inom meditation och zenbuddhism. Då ska vi se. Jag kommer att börja mina 10 minuters presentation här med en introduktion av mig och verksamheten inom skogsbad och skogsterapi för att sedan gå in lite kort på vad skogsbad är och vad det går ut på. Och efter det kommer jag in på några tankar kring eventuella möjligheter med skogsbad. Jag är alltså verksam som klinisk psykolog och med metodutveckling inom skogsbad och skogsterapi. Och som grundare och verksamhetsledare för två verksamheter, Shinrin-yoku Sweden och Scandinavian Nature and Forest Therapy Institute, så erbjuder jag vetenskapligt baserad metodik och utbildningar för dem som önskar bli certifierade skogsbadsguider. Och även särskilda metodologiska kurser för dem som vill fördjupa och utveckla sin skogsbadskompetens som guider för att kunna guida människor med fysiska och psykiska funktionsvariationer. Så att även de kan få tillgång till den här typen av reträtt i naturen på sina egna premisser. Institutet har med tiden format ett rikstäckande guide-nätverk med cirka 70 utbildade guider som vi är idag i den här speciella skandinaviska metodiken. Och vi finns från Malmö i söder till Pajala i norr. Institutet erbjuder även information och kunskap för organisationer och beslutsfattare och certifiering av hälsostigar utifrån ett skogsbadsperspektiv och med en vetenskaplig grund. Som psykolog har jag även tagit fram ett 8-veckors program i skogsterapi och genomfört pilotstudier vid vårdcentral för dem med stressrelaterad ohälsa. De här studierna visade på mycket positiva resultat och som har publicerats
i antologin Forests for Public Health. Tillsammans med forskare inom skog och hälsa på SLU genomför vi just nu ett pilotprojekt för att mäta effekter av just den här skandinaviska skogsbadsmetodiken. Och metodiken har även använts alldeles nyligen inom Stockholms Resilience Center, där man har undersökt just det som Karina också pratade om, sambandet mellan den här formen av naturkontakt och naturrelation med ett ekologiskt och hållbart beteende. Det vill säga att vi bryr oss om den natur och det som vi har en relation till. Varför säger jag då allt detta? Jo, det har en relevans för att ge något av en ram för området skogsbad som en vetenskapligt baserad intervention och ett forskningsområde, en företeelse som visar på en god möjlighet som stöd för folkhälsa och för att utveckla det här gränssnittet hälsa och natur. Det är annars kanske rätt att tro att just skogsbad, kanske mycket utifrån namnet, det är lite mer flyktigt eller fluffigt, kanske inte är så har en sån djup och rik bas, men det har det i alla fall i en certifierad mer professionell form. Då har det en teoretisk bas, en processorienterad metodologi, och den kräver faktiskt upp till 4-6 månader av övning i praktiska färdigheter och det vi kallar för guidningskonst, för att uppfylla vissa certifierade kriterier. Skogsbad är även en företeelse som röner mycket uppmärksamhet internationellt och som just nu växer i omfattning i forskarvärlden. Vad är då skogsbad? Ja, som i alla konstarter och i all naturvägledning så finns det olika nivåer naturligtvis av det man gör. Men i sin grund är skogsbadet enkelt. Det baseras på en kontakt med naturen genom våra fem sinnen. Och att vistas långsamt, vandra långsamt eller vara i stillhet i naturen. Det är även så att vi under en längre tid vistas i olika former av sätt att undersöka vår sinnliga kontakt. Så att vi verkligen utforskar den. Våra olika sinnen i kontakt och i relation till naturen och naturens alla olika aspekter. Ett guidat skogsbad då, det pågår i 2,5-3 timmar med en successiv fördjupning av vår sensoriska naturkontakt för att genom en särskild sekvens av guidade aktiviteter leda deltagaren mot ett skifte i nervsystemet. Och det här skiftet då tillåter oss en djup avslappning och i och med det även en återhämtning och med tiden ett absorberat tillstånd. Något som japanerna kallar att bada sina sinnen i skogsatmosfären, men som i den här skandinaviska metoden har ett annat namn, nämligen naturvaro. Ska vi se. Nu vill jag inte byta. Jag byter nu ut det istället. Jag vet inte. Tack så mycket. I Japan, där skogsbadet har sitt ursprung under 1980-talet, var forskarnas ingång till skogsbadet att, så att säga, att slå två flugor i en smäll. Att skydda skogar av stort värde för att göra det på ett konstruktivt vis, samtidigt då erbjuda en välgörande reträtt för en mycket stresssjuk urban befolkning. Det här har visat sig vara mycket framgångsrikt och man har under de här ungefär 40 åren anlagt 62 stycken skogsbadskogar eller hälsoskogsparker skulle man kunna säga. Runt om i Japan i stora natursköna områden en bit utanför städerna.
Dessa skogsområden och stigarna är certifierade enligt olika konsters regler och anläggningarna är till för stora grupper av urbant folk. Och därför finns det ofta anlagda träbroar, träbeklädda stigar och plattformar för att undvika slitage. Att folk går vilse och för att slussa dem fram mot olika natursköna och särskilt hälsobefrämjande platser och upplevelser. Det här gör de då både med hjälp av guider men även av informativa skyltar med övningar där de här kan läsa hur man skogsbadar och få så god stressreducerande effekt som möjligt. Här finns även då, som jag sa, då, guider som vägleder grupper i naturen för att skogsbada och ge information, och erbjuda te och svara på frågor. Jag är nu inte fullt ut kunnig om hur alla dessa 62 olika områden finansieras, men vet att det är olika organisationer där en del får bidrag, andra donationer, vissa tillhör universitet och vissa drivs som rena företag. Men många av dem är också knutna till olika forskningsprojekt. Och kan du växla bild, tack Per? Tack. I Sverige ser vi ju nu en ökning av mental ohälsa i alla åldrar, men kanske framförallt hos unga människor i befolkningen. Samtidigt innebär ju, som vi vet, att covid-19 gör att vi gärna träffas utomhus och att folk hittar ut igen i skog och mark. Vi ser att forskningen stödjer att ökad naturkontakt befrämjar minskad stress och ett starkt immunförsvar, minskad nedstämdhet och ångest och ett ökat välmående rent generellt. Vi vet även att sådant som naturskönhet, tystnad, en trygg ordnad vistelse i naturen ger en positiv effekt för hälsan både på kort och längre sikt. Flera kliniker inom hälso- och sjukvård och andra hälsoinstitutioner börjar också få upp ögonen för möjligheten av naturkontakt som komplement till sedvanlig vård, inte minst preventiv och rehabiliterande. Tack. Och så till några tankar om skogsbadets möjligheter. En första konkret utgångspunkt för dem som förvaltar skyddad natur kan vara att titta lite närmare på det här gränssnittet natur och hälsa. Ett konkret exempel för åtgärd kan vara att avsätta ett eller flera områden. Att utforma till exempel certifierade hälsostigar. Ordna guidade hälso- och skogsbadsturer, dagar, kanske till och med retreater för olika grupper i befolkningen. Både för allmänhet och för dem med särskilda behov. Organisationer och konferenser kan vara ett annat sätt. Ett exempel på samarbete som Karina också framhöll här är ju förstås en stor möjlighet. Att tillsammans med friluftsförbund, naturskyddsföreningar, men också den här stora hälso- och sjukvården vi har i Sverige, habilitering, arbetsförmedling, dagvårdsverksamhet, patient-, anhörigföreningar, organisationer och så vidare. Det går att tänka kring olika sätt att utveckla varsamma, komplementära behandlingsmoduler till exempel som sker i naturens lokaler. Och där kan man ju tänka, jag är inte fullt ut införstådd med hur det här skulle kunna gå samman med vår allemansrätt. Men det skulle ju kunna tänka sig att i alla fall de som äger sin mark skulle kunna hyra ut sin natur till den här typen av hälso- och sjukvårdsverksamhet. Ungefär som man hyr ut en inomhuslokal. Och då skulle det kanske i alla fall i en fantasi kunna vara ett sätt att också kunna bevara skogen samtidigt som man får en intäkt från den marken man äger. Sen finns det ju förstås andra möjligheter som Karina också tog upp, det här med projekt och annat som skulle kunna vara en finansieringsmöjlighet. Gärna byta bild där. Men några av fördelarna med just skogsbad som aktivitet, om man tänker sig att det skulle kunna vara en sån här sak man inför mer formellt i sin skyddade natur,
är att det är väldigt enkelt. Vi har redan all utrustning i vår mänskliga natur så att säga. Den, våra fem sinnen och till och med många, många fler sinnen än våra fem mekaniska. Vi kräver minimalt med utrustning. Vi är ju ofta där bara 2 till 3 timmar. Det är ofta i samhällsnära natur. Så vi kan i stort sett ha våra vanliga kläder på oss. Men vi behöver bara hålla oss lite varma. Det är minimalt slitage. Vi rör oss väldigt varsamt. Det är tyst, långsamt. Det kräver inte stora områden, utan vi rör oss väldigt långsamt under den här tiden. Så att det kräver inte heller att man åsidosätter stora områden. Det fungerar i de allra flesta naturtyper. Det räknas numera som friskvård, vilket gör att man kan använda sin friskvårdspeng. I Västernorrland utvecklas naturkontakt nu på recept. Det är en vetenskapligt beprövad aktivitet. Och det finns utbildade professionella guider att tillgå. Jag hoppas att det här kan ge lite ingång och utgångspunkter för vidare reflektion, frågor eller egna tankar. Charlotte, varmt tack för mig. Tack så mycket Petra, jätteintressant. Då ska vi lämna över ordet till Hansi. Så där, jag ska bara byta bild här. Så vi har Hansi Gelter som är biolog, naturguide och skogsbadsguide. Verksam i, framförallt i norra delen av vårt land. Jag har ett företag som heter Guide Natura. Välkommen Hansi. Ska vi se, har du fått en förfrågan att ta över kontrollen här? Ja, det står ju till kontroll. Ja. Men det bläddrar inte när jag trycker. Okej, vi gör det om igen. Vi ska se. Det är teknikens under alltid. Ja, precis. Jag byter istället. Ja, tack för att jag fick vara med på det här workshopen. Och tack till de tidigare föredragshållarna. Petra har ju varit min mentor som skogsbadsguide. Jag har gått utbildningen hos henne, så jag är också certifierad skogsbadsguide. Jag ska berätta lite om mina erfarenheter av hälsorelaterad ekoturism och skyddad natur. Nu byter. Så, lite grann om min bakgrund. Jag är alltså biolog, har forskat och undervisat biologi vid Uppsala universitet. Har jobbat sen på lärarutbildningen i Luleå tekniska universitet med som lektor i biologi och undervisat friluftsliv, utomhuspedagogik och fördjupat mig i just pedagogiken kring det här med utevistelse. Har forskat nere i Antarktis under 3 expeditioner på hur guider samverkar med gästen och miljön i den interaktionen. Så att sen har jag varit då anställd som lektor och senare blev professor i upplevelseproduktion i Luleå tekniska universitet och tittat på just naturturismen som min specialintresse. Jag har ett livslångt intresse av naturen och gick med fältprogram hos 14-åring och var aktiv i naturskyddsföreningen, friluftsfrämjandet och så vidare, och har jobbat åt temaresor ute i stora världen, bland annat Safaris i Afrika, trekking i Nepal och sen då mitt hemland Österrike. Jag är alltså andra generations invandrare. Jag är född i Sverige men österrikare. Och sen har jag haft mitt företag i Natura under 20 år. Det är då naturens bäst märkt, alltså hållbarhetsmärkt som ekoturistföretag. Jag har jobbat på destinationsnivå i Visit Piteå som ordförande nu för en Solanderleden som vi har det här och sitter i styrelsen för branschorganisationen Naturturistföretagen. Du kan byta. Så det är lite kort min bakgrund. Jag är lokaliserad uppe i Piteå. Jag har ringat in den. Det är alltså bara 13 mil söder om polcirkeln. Och det är helt andra förhållanden här uppe än när jag bodde nere i Uppsala. Jag födde då i Västmanland i Surahammar. Så att jag har tagit fram då de 7 årskinas koncept som speglar bättre vad som händer här uppe under året. Jag vill inte ta samernas 8 årstid som baseras på renens livscykel och årscykel som är inte en same. Så jag har tagit fram då ett koncept som bygger på kontrasterna i ljus och i färger under de här årstiderna. Och då har jag anpassat mina produkter lite utifrån det. Du kan ta nästa. Så en sån här produkt är då det jag kallar för White Wild Wellness. Där man använder snö, is och vinter som en rogivande medium.
Vi har ju en skärgård här ute i Piteå, Bottenvikens skärgård med 550 öar bara utanför Piteå kommun. Och som sagt, som fryser, Bottenviken fryser, där man kan åka långfärdsskridskor eller skidor eller gå med snöskor. Och det är ju fantastiska isberg man kan uppleva där ute. Du kan ta nästa bild. Och skydda natur här i Piteå skärgård, ser ni där ute, är det ganska grönt. Det blir ganska stora naturreservat ute i skärgården och även ett marint reservat numera. Vi har ingen nationalpark i kommunen, utan det närmsta är Haparanda. Haparanda Sandskär som är nationalpark. Vi har lite få naturskyddsområden uppe i skogslandet. Ni ser en liten röd prick där. Där har jag till, jag kommer tillbaka till det. Det är en ekopark som Sveaskog har. Och sen har jag då en anläggning ute i ett reservat på Vargön ute i skärgården som den andra cirkeln. Stjärnan är där jag bor och där jag håller till med mitt företag. Ni kan ta nästa bild. Så i skogsmarken då har vi det jag kallar för green wellness. Det är alltså en långsam vandring eller paddla i skogsmarkerna och ta in det här. Jag har ju guidat som naturguide jättelänge, men har då de senaste åren, eller senaste året egentligen, kommit in på det här med vad heter det, skogsbad också, just för att jag har märkt under min verksamhet både med studenter och med turister i hela världen och i Sverige att det, skogen påverkar oss mycket. Och som forskare och lärare har jag naturligtvis läst in mig på det här som Petra tog upp, framförallt den japanska forskningen kring skogens påverkan på vår hälsa, vår mentala och annat som vi pratade om tidigare. Du kan ta nästa. Och här i Piteå har jag varit med involverad i att ta fram den här Solanderleden, 22 mil mellan Gävle söder och Luleå flygplats, som går igenom landsbygden. Det är ett landsbygdsprojekt egentligen, där vi har utvecklat en led organiskt utifrån byaföreningar, alltså bottom up. Det är inte någon kommun eller länsstyrelse som dragit den här leden, utan vi har själv dragit. Så jag sitter som ordförande i föreningen som driver, utvecklar och underhåller den här leden, och ni ser cirkeln där uppe, där har jag min anläggning som det är kopplat till Solanderleden, som kommer tillbaka till. Men den här ger ju fantastiska förutsättningar för liksom grön wellness, att vara verksam ute på leden. Jag har naturligtvis massa andra leder också, men det är den här infrastrukturen som är viktig för min verksamhet. Då kan vi ta nästa bild. Och sen naturligtvis ute i skärgården har vi det jag kallar för blue wellness. Det är havet som rogivande medium. När man paddlar kajak under midnattssolsljuset eller åker långfärdsskridskor på det blå havet. Det känns som att nästan som en Jesus upplevelse att gå på havet och gå på vatten när vi har de här fantastiska möjligheterna. Det här begreppet blue wellness fick jag då från mina kollegor vid Rovaniemi universitet, som hade ett projekt kring blue wellness. Och då har jag myntat även de här begreppen green och white wellness, som anpassades då till våra miljöer. Och det visar lite då vad det handlar om, att man kan använda vattnet, man kan använda skogen, man kan använda snön i de här wellnessprodukterna. Så om du tar nästa. Så det jag har gjort, jag har tagit fram 25 kajakleder i Piteå skärgård. De finns både på Google Maps som man kan ta med sig i sin mobiltelefon och som en liten broschyr. Det ska bli en bok så småningom som jag har paddlat runt och visat och anpassat och talat om vad som krävs då. Så jag har två kajakcenter här där jag hyr ut kajaker också, förutom att ha egna turer med dem. Ja, nästa. Skydda natur för wellness. Traditionellt så är ju våra naturskyddade områden egentligen för att skydda naturen. Och det uppskattar jag naturligtvis som biolog, att vi måste bevara olika miljöer, habitat och så vidare, för att bibehålla biologisk mångfald. Och sen har vi då börjat använda just också skydda natur för naturvägledning, guidning och interpretation. Och många skyddade områden har ju den infrastrukturen med skyltar och med guidaturen. Där känner Ebbe Sjön, om ni känner igen honom, med kulturhistoriska väsen och sånt som han berättar om. Och ni ser även jag då som gestaltar Daniel Sölander, en av Linnés lärjungar som är född här i Piteå. Och faktiskt reste jorden runt med James Cox, så det är en stor, därför det heter leden Solanderleden. Men det här är ju liksom en typ av wellness i skogen, att liksom få information och bara vistas där ute. Om du tar nästa.
Så är det den andra wellnessen, är att det som vi pratar om i, så att säga, med skogsbad och rehabilitering och sånt. Så jag har en affärsidé att göra ett retreat, forest retreat i ekoparken, Rosfors ekopark. Det har tilldelats väldigt fort av Sveaskog ett arrendeområde vid ett gammalt hemman. Ni ser den nedre kartan till vänster, där blåa fyrkanter, det gamla husgrunden som Sveaskog har röjt fram. Det finns en jättefin ängsmark ner mot sjön där, och där hade jag tänkt bygga då en liten skogskoja, egentligen en lada som man kan övernatta i. Det här är ungefär en kilometer från Solanderleden, så att vandrare kan övernatta, men jag kan också använda det i olika sammanhang. Så jag har tillsammans med Sveaskog ett Lona-projekt där vi återställer stigarna, återställer den här slotträngens, dess flora och så vidare. Jag har skogsbad i det här området, har guidade skogsturer, kommer att introducera till friluftsliv, och själva ladan, även om utifrån ser ut som en vanlig traditionell norrlandslada, så är det high-end boende inne, fast inget vatten och inget el och så. Men utmaningarna är ju då, tillträde till arrendet var ju inga problem. Det tog en vecka efter att jag föreslog det här att jag fick ett kontrakt från Sveaskog. De var jätteintresserade. De har hjälpt till med röjning och sånt. Men jag har inte fått tillstånd att bygga den här, eftersom det här ligger inom för strandskyddsområdet. Det ligger ungefär 40 meter. Och det är egentligen en plats där det har stått en lada sedan tidigare. Men kommunen har sagt nej och länsstyrelsen har sagt nej. Så det här sitter jag och svettas med nu. Hur ska jag lösa den strandskyddsområdet? Ska vi göra ett LIS-område av det här eller inte? Jag har även fått investera till en sån här bubbla som man kan bo i väldigt naturnära utan att egentligen störas av myggen som vi har här i Norrbotten. Så man sover i naturen på det här viset. Jag köpte franska bubblor som görs de här. Och tanken var att jag ska kunna resa en sån där. Men om jag inte har övriga infrastruktur för det, om du trycker en gång till... Så idag är det här inte realiserat, här Forest Retreat. Då kan du ta nästa bild. Ute på Vargöns naturreservat har jag däremot fått tillstånd. Jag har köpt en fiskestuga där som jag håller på att rösta upp till en high-end-boende. Jag har fått tillstånd av länsstyrelsen att använda den för uthyrning, och det är ett arrendeområde. Jag får inte använda området för den här bubblan som jag har frågat om. Jag får inte göra några andra ingrepp. Jag fick dispens att bygga upp ett nytt utedass som var fallfärdigt. Men det är väldigt restriktivt eftersom det är reservat. Men tanken är att det ska vara då en liksom bas för blue wellness, skogsbad, green wellness i själva naturreservatet. Det går jättefin vandringsled över hela ön och så vidare. Och jag har ett reservat, eller särskyddsområde som jag har dispens av från länsstyrelsen att ha sälsafari, bland annat snorkla med sälarna, ligger bara en kilometer från den här Fisherman's Retreat. Du kan ta nästa. Bubblan får alltså inte ha i det här området. Du får ta nästa. Så att som certifierad skogsbadsguide så har man ju vissa önskemål också. Och Petra pratar om några. Det jag har... känner för, det är den här infrastrukturen för besök. Vi har ett antal fina naturreservat här i Piteå kommun som har väldigt bra infrastruktur, bland annat Lösgårdens naturreservat med grillplatser, toaletter och bänkar och så vidare, och märkta stigar. Men de flesta naturreservaten har inte den infrastrukturen. Och anledningen varför jag skulle vilja ha uppmärkta stigar, det är för att då dels kan man kanalisera besökarna så att man inte förstör för mycket när man springer omkring i naturreservatet. Men det är också en möjlighet för oss skogsbadsguider att veta var vi kan hitta våra platser så inte vi blir störda eller stör andra besökare. För att vi vill ju ha lugn och ro när vi gör våra skogsbad. Så att en form av wellness-infrastruktur i skyddade område vore faktiskt önskvärt. Ja. Det var det jag hade tänkt säga. Nu har jag dragit över 2 minuter, ber om ursäkt för. Men just en form av wellness-infrastruktur, lite det som Finland tänker. Om vi kan lära oss av Finland vore det underbart. Det skulle underlätta väldigt mycket för vår verksamhet som naturturistföretagare och som skogsbadsföretagare. Tack för mig. Det kan se jätteintressant. Bra input. Och som sagt, skriv gärna en kommentar här. Det kommer en kommentar här, en fråga, och vi tar upp den alldeles strax. Först ska vi få höra
Lotta Ise från The Urban Balance Club berättar om sina perspektiv från södra delen av landet. Välkommen Lotta, jag ska lämna över. Ska vi se om det funkar för dig. Och kan ni lyssna på en till? Ja, testa nu. Kan du styra? Jag ska se om jag kan styra. Ska vi se. Nej. Du kan få göra det åt mig. Det är inte så många slides. Yes, jag hoppas ni inte är alltför trötta. Jag ska presentera mig lite grann här. Jag är också en naturguide från Naturturismföretagen. Jag är skogsbadsguide via Petras, Scandinavian Nature and Forest Institute. Jag jobbar också som yogalärare. Och jag kombinerar både naturupplevelser och yoga tillsammans, men också har yoga för sig och naturupplevelser på sig. Jag håller också på med någonting som heter Cross Nature, som är, det är faktiskt 10 år gammalt, men det är ganska okänt. Cross Nature handlar om att byta ut gymmet mot skogen. Att man använder alltså varandra när man är ute i en grupp och gamla trästammar och annat som finns för att göra en styrketräningspass helt enkelt. Jättespännande och kul. Och framförallt, du kan vänta lite, jag ska bara säga en sak till. Jag håller också på med affärsutveckling inom hållbar naturturism. Jag har en bakgrund inom affärsutveckling och marknadsföring. Och utbildad också inom hållbar naturturism. Så det här ligger mig väldigt varmt om hjärtat, hur man hittar hållbar turism överhuvudtaget inom skyddad natur, men även i vilken natur som helst. Så nu kan du få byta. Så mitt område är ju Skåne. Och jag kommer gå in lite grann på det också. Jag är samarbetspartner och diplomerad guide. Naturguide för Söderåsens nationalpark och för Europas minsta nationalpark, som är Dalby Söderskog. Och vad jag är ute efter när jag är ute i naturen, oavsett om det är en skyddad natur eller natur, så är det att bara vara. Det handlar, oavsett om jag kör soft adventures som jag gör då, som kan vara i form av vandring, en övernattning eller ett par övernattningar. Det kan vara förknippat med matlagning i skogen såklart då, om man övernattar. Så kallade soft adventures, som också handlar om att bara vara. Och där är ju tiden det som är det viktiga, där du skapar en känsla av att vara del av något större, där det lilla blir det stora och det stora blir det lilla. Du har liksom inga krav någonstans. Du behöver bara vara helt enkelt. Men också då de här kortare naturupplevelserna som skogsbad kan vara, där relationen till naturen är det som är det viktigaste. Att man sakta ner och att man också berättar historier om stället man är på för att skapa den här relationen till naturen. Så de här tre är de viktigaste ingredienserna för mig, oavsett vad naturupplevelsen handlar om. Så du kan få byta. Så mina behov och utmaningar som jag ställs inför, de är lite olika. Det första jag tänker på när jag ska göra kortare turer är att jag vill att det ska vara stadsnära. Och i Skåne är det ju så att det är mycket som är stadsnära. Vi har ju ganska tätt befolkat. Det är väl vissa platser som är lite färre folk på. Men framförallt nationalparkerna ligger ganska bra till. Där finns hyfsat bra kollektivtrafik, men den kan ju alltid bli bättre. Däremot så är det ju inte så att när man är ute längre vistelser så behöver det ju inte vara stadsnära. Så där kan vara lite olika behov. Men vad man kommer till framförallt är ju områdets bärförmåga, eller det vi kallar carrying capacity för områdena. Och där är ju framförallt Söderåsen och Stenshuvuds nationalpark väldigt hårt åtgångna. Jag tror Söderåsen har ungefär 400 000 besökare per år.
Och det är mest i entréområdena som de stannar. Och därför att man parkerar sin bil och sen går man 100 meter bort. Och då kan det också vara svårt och lite marigt att hitta områden som är lite mer tysta. För det är det jag letar efter. Man vill ha lite mer stillhet och tysthet. Trafikljud kommer vi alltid höra runt om i Skåne. Men det kan vara ganska skönt att slippa allt för många som är ute och promenerar med hunden. Det stör faktiskt lite grann för en stilla upplevelse. Och sen letar man ju också efter lite mer känslan av urskog. Det behöver kännas som att vi är nära naturen. Och i en del nationalparker, till exempel Dalby Söderskog, så, som faktiskt är på bilden här, så är promenadstigen väldigt bred. Men det är extremt svårt att ta sig ut utanför promenadstigen. Så känslan av att man nästan går på ett museum kan infinna sig, och det blir inte riktigt den här naturkontakten. Så små stigar som ger tillgänglighet lite mer ut mot skogen och känslan av urskog är en sak som vore fantastiskt bra att ha. Och också hitta öppna och avskilda platser där man kan samlas. Jag tar oftast inte ut mer än 8 personer per gång, för det går inte att samlas. I de här lite yngre lövskogarna som täcks, den större delen av Skåne täcks av, är det väldigt otillgängligt på sina ställen. Och människor har extremt svårt att gå utanför stigarna. Vilket ju är bra, vi vill ju att de ska gå på stigarna. Samtidigt så, alltså, stigar som gör naturen tillgänglig men fortfarande inte är, så att säga, påverkade för mycket av människan. Det är liksom den ultimata önskemålet, ska man säga. Ja, jag hade också... Nej, men du kan få byta bild faktiskt. Så de möjligheter som jag ser och som man har börjat jobba lite grann med i Skåne, det är framförallt det här som kallas zonering. Där har vi ett exempel på Fulltoftas strövområde som också är extremt besökt av människor, framförallt på helger. Och där hade man delat in det i olika områden. De röda områdena är sådana som är precis vid entréområden, där man berättar tydligt och klart på skyltar att här är det mycket folk. Sen har man då aktiva områden dit man då vill hänvisa fler folk. Och sen har du då tysta zoner som ju då är fantastiska för att kunna använda för skogsbad och så vidare. Och sen har du zoner som är lite mer känsliga, där man kanske mer eller mindre stänger av folk under vissa tider på året för att man behöver skydda den naturen helt enkelt. Och det här är ju också ett sätt att tänka, vad ska man säga, mer naturvana och naturovana människor. För att vi har alltid de här naturovana människorna. De behöver tillgång till nära till toaletter och vill kanske inte ge sig ut så långt. Och sen har vi de mer naturvana. Vi behöver ta oss lite längre ut. Det kan också vara en typ av zonering, kan man säga. Besöktrycksinformation har börjat komma ut på olika ställen, och Söderåsen kan vara duktiga på att berätta om man frågar dem, och de talar också om mycket i sociala medier, ger exempel på dolda pärlor du kan bege dig om du vill ha färre folk och sådär, om du vill vara mer avskilt. Vilket är väldigt bra, och det är ju någonting som jag ser som en enorm möjlighet att man skulle kunna utveckla det på ett större sätt. Att verkligen ge den informationen. Jag lägger extremt mycket tid på att undersöka ett område, hitta kunskaper, vara där på olika tider och platser för att se hur stort besökstryck det är. Och det handlar ju också om slitage på naturen, vilket framförallt Söderåsen har drabbats av nu. Vi är en trend där det är ett slitage på naturen, och vi besöker inte naturen och nationalparken på ett hållbart sätt längre. Vi behöver flytta människor till ställen där det är färre människor. Och då kommer man ju osökt in på det här med reflektionsplats och stiga som också de andra har nämnt allihopa. Och här har jag påbörjat ett samarbete med Skåneleden.
Och en del av Skåneleden ligger i mitt Skåne och förvaltas av Stiftelsen Skånska landskap. Och vi har pratat samman oss om att vi ska försöka hitta olika reflektionsplatser. Alltså platser som redan finns i naturen. Vi behöver inte göra någonting med dem, utan vi bara kanske ser till att röja undan lite och hålla lite fritt där. Det ska vara som mitt i naturen, men man ska kunna pricka ut dem på Skåneleden, att de finns här. Så att människor själva kan ta sig dit för en stunds reflektion, meditation, samling för att kunna ha en relation med naturen. Men också då en speciell stig. Vi har också pratat om barfota stigar. För att människor, ställen där människor kan våga ta av sig skorna och känna känslan av att gå barfota i skogen. Man kan också tänka sig, när vi pratar om zonering, att det kan vara olika typer av rastplatser. Vi har ju rastplatser som kan vara som en grillplats. Det kan vara som ett vindskydd, vilka är oftast upptagna här i Skåne. Man får verkligen, en del går att boka, en del går inte att boka. Och sen så kan man ju tänka sig rastplatser som den här på bilden, där det bara är ett par stubbar. Och man kan också tänka sig en rastplats som är utmärkt på kartan, som inte har några stubbar överhuvudtaget, som vi pratade om, reflektionsplatserna. Alltså typ av zonering kring de här olika behov. Just för att det ska vara lättare också att hitta in i skogen för olika behov. Och framförallt så tycker jag också det är fantastiskt med den här typen av möten som vi har gjort här, just med samverkan. Både folk från näringslivet, att vi får vara med, men föreningslivet och forskning och offentlig förvaltning, att vi kan verkligen skapa en tillgänglig natur, fast på ett hållbart sätt, men att den är tillgänglig för alla. Det var ungefär vad jag hade att säga. Ja, tack så mycket. Tack så mycket, Lotta. Det har kommit in två frågor här. Och ni kan väl svara på det, alla tre. Finns det något speciellt tid på året när det sker kundtoppar? När är det mindre folk och när är det mer besökare inom er ett område? Alltså i Skåne är det ju besökare året om jag svarar på Skåne. Men det är ju absolut mest under, så att säga, sommarhalvåret. Och det ser man lite också på anmälningar till aktiviteter och så är det sommaren som är det högsta trycket på. Men jag skulle faktiskt säga det också, jag glömde säga det, att jag har ett samarbete med Naturrum i Skrille, Lund, som är ett naturreservat, och då också Naturrum Söderåsen nationalpark. Och de har börjat också bjuda in till aktiviteter året om, som också är skogsbadsrelaterat. Alltså mer hälsa i naturen, vilket jag tycker att det är fantastiskt att man erbjuder. Inte bara liksom, mer aktiva val, utan även mer hälsofrämjande val som blir gratis för de som besöker. Så att man kan nå ut till fler personer. Tack. Är det samma för er, Hans och Petra? Är det också mest sommaren, men det finns efterfrågan runt runt? Här uppe i norr så är det ju styrt av vintern rätt mycket, och på vintern då åker ju folk snöskoter här uppe. Några enstaka har börjat nu med snöskor, men på annars är reservaten är ju framförallt högsommaren, juli, augusti som är besökt. Juni kan det fortfarande vara ganska blött i skogarna av snösmältningen och högvatten och så vidare. Så att 2 månader, juli och augusti, stopparna. Petra? Ja, i Stockholmstrakten där jag sitter så fungerar det året runt. Hittills så kan man väl säga att naturligtvis är det precis som hos Lotta, att det är förstås flest som söker sig ut under den klorofyllrika säsongen. Men jag tror att det kanske snarare handlar om vad man associerar just det här med skogsbad eller den här typen av stillsamhet i naturen till. Skogsbadet fungerar ju i den skandinaviska nordiska formen lika bra på vintern, men den ser lite annorlunda ut och guiden introducerar till lite andra typer av aktiviteter. Så jag kan se en potential för att det skulle kunna vara väldigt jämnt året runt.
så att säga, för effekten kan se likadan ut, men att man kanske gärna hellre beger sig ut på sommarhalvåret, att det känns mer naturligt. Tack. Det är en ytterligare fråga här, men den skulle jag av tidsbrist skulle jag vilja skicka med den till gruppövningen som vi snart ska ha. Det handlar om hur de förvaltningsåtgärder som förvaltare gör, hur de, om det påverkar er verksamhet. Till exempel röjningar för att gynna lövträd och plockhuggning för att gynna skogsbete och så vidare. Jag skulle vilja att ni tre hamnar i varsin grupp. Vi kommer ha gruppövning snart och då får ni gärna dela med av era tankar kring det. Jag kommer ta några ytterligare exempel här lite kort innan vi går vidare till gruppdiskussionerna. Passa gärna på sträck på lite grann också. Och ta och titta på något ställe som är lite längre bort än skärmen. Så att ni slappnar av lite grann i ögonen och inte känner er allt för trötta i ögonen. Så ska jag berätta lite grann om några exempel. Det har nämnts flera av dem faktiskt lite kort i andra sammanhang. Jag vill börja med Region Västernorrland som har i samarbete med Länsstyrelsen i Västernorrland tagit fram hälsoslingor i länet. Tre olika svårighetskategorier. Man har 11 slingor i varje kommun och de går på befintliga stigar. Och så har man tagit fram digitala kartor och pdf-filer som sammanfattar dem. Och flera av dem har förlagts till naturreservat medvetet. De är tätortsnära och så har man också tagit fram rogivande platser. Platser där man ska känna att här är skönt att vara. Och så har man arrangerat en friluftsvecka för att sprida kunskap om de här slingorna. Och man vill att den här fysisk aktivitet på recept ska ske genom naturvistelse. Och så har man då tagit fram metoden naturaktivitet på recept. Och här ser ni två länkar. Ni kommer få en kopia av den här presentationen sen i pdf-form så ni kan ta del av länken lite lättare. Men det finns också en film där som sammanfattar det här arbetet på ett väldigt trevligt sätt. Och sen har vi en liknande satsning i Norrbottens län som Hansi kan förtjäna till. Naturaktivitet på recept. Och det är då Länsstyrelsen i Norrbottens län, Region Norrbotten och 4 stycken pilotkommuner. Och där håller man på att ta fram sådana här slingor på liknande upplägg som i Västernorrland. Som ska finnas på digitala kartor, 3-5 slingor per kommun, i minst 1 naturreservat per kommun. Och så har man då valt medvetet av skyddade områden för att den naturen anses mer hälsofrämjande och också lite kvalitetssäkrad. Och där har man också i de här områdena, de skyddade områdena, så har ju ofta länsstyrelsen då, eller kommunen med rådighet också över vilka anläggningar man får göra. Tillgänglighet är viktigt när man väljer de här slingorna och vilka reservat man ska välja. Och man tar också fram rogivande platser. Så har man också tagit fram ett självskattningsformulär som man har testat vid ett fåtal tillfällen. Lite liknande som i Finland då, där man på en 10-gradig skala ska fylla i hur man mår före och efter. Yep. Och sen funderar man också på att ta fram en app. Lite liknande som något som heter Naturhälsokartan. Det kan ni googla. Det är ett finskt verktyg. Naturhälsokartan. Som är en form av självskattningsformulär. Jag kan också nämna att Länsstyrelsen i Kalmar har tagit fram aktivitetskort där man uppmuntrar folk att utöva till exempel skogsbad, sinnesvandring och mindfulness. Det står ingenting om just skyddad natur på dem, men under en friskvårdsvecka så tipsade Länsstyrelsen om att just sinnesvandringen var en aktivitet som man kunde genomföra i något av naturreservaten. Så aktivitetskort i Kalmar län. Sen ska jag nämna några exempel från Europark. Det är alltså en europeisk organisation som där Healthy Parks, Healthy People jobbar med, som Carina pratade om. Och jag kan visa, där är det 2 länkar här. Det är en som går till deras allmänna sida för Healthy Parks, Healthy People. Men sen har de också ett webbinarium som de har hållit i tidigare i somras, tror jag det var, som jag tittade på. Där fanns det mycket bra att plocka. Och de 2 exempel jag kommer lyfta nu, de kommer från det webbinariet. Så går man in, söker man på Healthy Parks, Healthy People, så kan man ta del av det ytterligare material om de här 2 fallen då. Det ena som jag vill lyfta fram, det är South Down National Park som har markerat olika områden i nationalparken
där man lättast kan arbeta med hälsa. De kallar det för Health and Wellbeing Priority Areas. Och där har man också tagit fram inte bara områden utan specifika platser där de ska arbeta extra mycket med det här och dit till exempel företagare kan ta dit besökare eller andra organisationer. Och där ska det finnas faciliteter. Och så har de också utbildat en Health and Wellbeing Officer och anställt en sån i parken som hjälper till med att koppla till hälsosektorn och engagera lokalsamhället och involvera dem som verkligen behöver komma ut extra mycket. Man jobbar med naturvistelse på recept. Man jobbar också med volontärer och har volontär rangers och ungdomsengagerade för att engagera ännu mer. Sen vill man också att målgruppen för det här projektet, alltså de som har störst behov av att komma ut, de ska vara ute i naturen men också berätta om sina upplevelser och dela erfarenheter med varandra. Så jobbar man också med konst som en del i att berätta och man satsar mycket på fika och skratt. Sen är det en annan nationalpark då i Skottland ligger den som heter Loch Lomonds and the Trossachs. Man har vandringar för personer i närliggande områden, närliggande bostadsområden och det är fokus på de som är ensamma, inte mår bra, är äldre. Och så har man då 2 stycken health walk coordinators och 65 stycken tränade volontärer. Och så uppmuntrar man också till informellt lärande genom vandring på specifika teman. Och det gör man genom att man uppmuntrar de som deltar i de här vandringarna att lära sig av varandra på det här temat. Så det var några ytterligare exempel som jag tänkte kunde komplettera det som har sagt hittills. Så kan jag också tipsa om 2 tidigare arrangemang som vi på CNV har hållit i. Ett seminarium i Söderåsen 2020. Och det finns fullt med dokumentation och inspelningar av presentationer på de här länken. Också nyligen ett webbinarium vi höll i som heter Vitamin N. Hur natur och naturvägledning kan bidra till bättre hälsa. Och det kan ni ta del av där på den länken. Och som sagt, ni kommer få ta del av en PDF sen med alla de här länkarna. Nu ska vi ha samtal i grupper. Dags att prata med varandra. Jättekul. Ungefär 20 minuter. Ni kommer bli slumpmässigt utplacerade i grupper och min kollega Katrin hjälper till med detta. Katrin, se gärna till att Lotta, Hansi och Petra hamnar i varsin grupp och Karina också. Så att de är lite spridda. Och det är 3 frågor som vi skulle vilja att ni diskuterar. Och då skulle jag vilja att ni samtidigt fyller i det här arbetsbladet som jag tipsade om innan. Jag ska lägga ut det i chatten igen. På länken till det. Det är alltså ett Google Docs-dokument. Testa och klicka på den länken som dyker upp i chatten nu. Där ser ni att det är 3 olika frågor. Det är de frågorna som ni ser här på sliden också. Och när ni blir fördelade i grupperna så kommer det stå då att ni blir inbjudna till grupp 1 eller grupp 2 eller grupp 3 eller grupp 4. Så ha det i åtanke när ni sen går till det här Google-dokumentet. För där har ni varsin sida per grupp. Varje grupp har en sida för första frågan, en sida för andra frågan och en sida för tredje frågan. Där ni kan fylla i vad ni tänker. Och sen efter de här 20 minuterna så kommer vi be någon från varje grupp att berätta lite kort vad ni har kommit fram till. Frågan är då, har du något gott exempel på hur man stöttar hälsofrämjande aktivitet och skyddad natur? Hur skulle du vilja jobba med dessa frågor i dina områden? Och nämn några konkreta steg för att nå närmare dina tankar om hur du vill jobba med det här. Då står det här, jobba med sanering av tätortsnära områden. Det var samma där vi pratade om, att man har ju olika förutsättningar också var man bor i landet. Kanske södra delen av Sverige är det mer välbesökta områden. Och vi som i Gävleborg, vi har ju väldigt många reservat där inte man träffar en människa. Möjligtvis kanske en björn eller en varg eller något. Så det är ju beroende på vad man har för förutsättningar. Men om man tittar på tätortsnära, om det ska vara tillgängligt, så kan ju det vara intressant att titta på. Så
Sen, precis, det har ju stor betydelse såklart, verkligen. Sen så på grupp 3 står det faktiskt för er grupp då att det är roligt att samarbeta med till exempel. Men jag förstår det som att ni att det ska kännas meningsfullt och roligt för er som jobbar med det också, att jobba med dessa frågor. Ja, det här var väl framförallt Petra som nämnde att det skulle vara roligt att samarbeta med en länsstyrelse kring de här frågorna. Jag hann inte skriva klart. Nej. Ja, jag kan nämna att det här, vi kommer ha det här dokumentet öppet några dagar till, över helgen i alla fall. Så att, är det någon som vill fylla på senare så går det bra, och vi kommer att sammanfatta det ni har skrivit här som, det som en dokumentation från det här webbinariet. Så att det är fler som kan dra nytta av det också, det ni skriver. Är det någon annan från er grupp som vill komplettera med någonting på de här, vad ni har pratat om? Nej. Jag vill prata också om... Jag kan bara lägga till där, fylla i det Anna nämnde sist här, att det är roligt att vi kan mötas på det här sättet, både som egna företagare och som sådana som kanske har en annan situation, därför att just samverkan här är både viktigt, tänker jag, men också väldigt rolig, och att vi kanske kan se till att kontakta varandra lite i högre utsträckning så att vi kan komma framåt även i Sverige med de här sakerna, kanske helst också på en nationell front, så att vi slipper de här små projekten bara där, utan att vi får det lite mer jämnt, så det tillägger jag gärna. Och där kanske, om man ska prata internationellt, pratar vi på europeisk nivå, då kanske Europark kan vara en sån väg. Det finns säkert andra organisationer också, men det är en i alla fall som jobbar med de här frågorna på europeisk nivå. Jag lämnar över till grupp 2. Är det någon där som vill berätta vad ni har pratat om? Ja, Ilona Jakobsson här i Region Västernorrland. Vi har bland annat pratat om naturaktivitet på recept som vi i Västernorrland, Länsstyrelsen Västernorrland tillsammans med Region Västernorrland utvecklat. Det bygger på det konceptet som finns sedan 2000-talet som heter just fysisk aktivitet på recept, som innebär att en patient som kommer till en hälsocentral eller till sjukhus kan få ett recept på rörelse som ett komplement till annan medicinering eller ersättning för annan behandling. Nu har vi utvecklat det vidare tillsammans med Länsstyrelsen. Jag tror att Johanna Öling är med på det här seminariet idag också och kan fylla på. Tillsammans med Länsstyrelsen då så har vi utvecklat det här konceptet, och vi hoppas på en fortsättning. Mm. Jätteintressant. Och jag la ut länken nu till er film i chatten för den som vill titta på den. Väldigt trevlig film måste jag säga. Alldeles ny också, förstår jag det som. Tack för det. Sen på fråga 2 har ni också skrivit självskattning, hur naturaktiviteterna påverkar hälsan, forskning och kvalitativa och kvantitativa aspekter. Så det är alltså någonting ni pratade om, hur ni skulle vilja jobba med dessa frågor i skyddade områden. Alltså jobba mer med självskattning. Och det var någonting som ni har jobbat med i Västernorrland. Ja, det är jag som lyfte det. Jag upplever att det är väldigt viktigt att visa på evidensen. Och kanske inte alltid göra det så himla stort, utan att faktiskt fråga, som i mitt fall då, eftersom jag jobbar på Region Västernorrland, patienterna som fått naturaktivitet på recept. Ja, men hur mår man innan man tar en promenad i naturen, och hur mår man efter? Lite det som Karina beskrev så fint sett. För det blir ju ingen stor kostnad, men man kan ju visa för politikerna, för beslutsfattare, ja, men titta här, det här kostar ju kostnadseffektivt, och det kostar ju ingenting. Man sänker trösklarna för befolkningen, för våra patienter. Det är ju ett, men sen krävs det kanske lite mer investeringar, som Ilse sa också i vår grupp, att ja, men man kanske behöver ha mer kvantitativa mått, det här med pulsen, blodtrycket, ja, men stresshormoner och allt det här. Det finns ju lite forskning kring det, men det är fortfarande i sin linda.
Och jag tänker att här finns det ju inga läkemedelsbolag som står bakom det här som kan investera i såna här utvärderingar och uppföljningar. Det här behöver vi göra själva. Vi är ju starka, vi är ju här idag på det här seminariet såklart. Men som sagt, det finns ju ingen förutom individerna själva som gör den här vinsten. Så därför så tänker jag att vi tillsammans behöver ju samlas och se till att vi följer upp det här på något sätt. För att det är ju så självklart, men man mår bra av att vara i naturen. Ja, men hur? Att ha de här måtten för att kunna föra vidare det här och för att kunna utveckla metoder. Så att fler är ute i naturen och tar vara på den. Att sänka trösklarna helt enkelt. Pratar ni någonting om några konkreta steg? Hur ni som jobbar med de här frågorna kan komma närmare visionen och mål? Jag vet att ni har ju kommit ganska långt i, men om vi, är det någon annan i gruppen som kände under det här samtalet att, eller det här föreläsningen att shit, det här lilla steget skulle jag vilja ta så jag når ett steg närmare? Är det någon annan i gruppen som vill dela några tankar kring det? Det kanske inte är svår fråga att svara på så här rakt av. Men är det någon annan i gruppen som vill komplettera? Nej. Då går vi vidare till den tredje gruppen. Är det någon från grupp 3 som kan berätta vad ni har pratat om? Jag kan väl inleda som jag satte mig och skrev på de här lapparna lite grann. Men i gruppen så var det ju Moa från Fulfjället och Moa från Stockholm och Hansi. Men jag tänkte, jag kan bara inleda så kanske ni kan fylla på. Och vi hade ju den här på fråga nummer 1. Se så jag hittar rätt där. Där goda exempel på hälsofrämjande aktiviteter och skydda natur. Jag tyckte den här Solanderleden som du Hansi nämnde tidigare skrev upp där också. Att göra LONA-projekt av det är ett sätt att få så att säga, resurser till att utveckla, att sätta ut sittbänkar till exempel. Det där. Och det gör ju också Länsstyrelsen i Stockholm. Det gör ju spännande jobb med bland annat mycket planer framåt med bland annat sittplatser och andra saker. Och i Fulefjället så är det ju liksom en stor utmaning att kanalisera stora mängderna besökare så att det gäller att hitta lugna platser för de som ska ha den här typen av lite mer rofyllda aktiviteter också. Och så konstaterar vi att det var väldigt fina exempel på aktiviteter i Skottland eller England från hur man jobbar med det här. Så det var fråga 1. Ni andra kanske kan komplettera. Det kanske är någon annan som vill berätta vad ni har kommit fram till på fråga 2. Hur ni skulle vilja jobba med dessa frågor i skyddade områden. Jag ser att ni har skrivit här i Google-dokumentet. Är det någon som vill berätta lite om det? Från grupp 3. Moa från Stockholm kanske. Jag ser att Moa från Fulefjället har lämnat tyvärr. Men från Stockholm. Ja, precis. Vi pratar mycket om det här med skogsbad. Att det låter ju jättetrevligt. Att det är en väldigt, ska man säga, en ganska så enkel aktivitet. Det krävs inte jättemycket. Det krävs inte så mycket åtgärder till exempel för att kunna få en väldigt trevlig aktivitet som folk får väldigt bra utav. Så det var mycket sådana diskussioner kring det som vi hade, att det här verkar intressant. Mm. Ja, ni nämnde också här, ser jag här, att ni har skrivit som ett konkret steg för att nå ett steg närmare. Att konkretisera, så ni skrivit en utmaning med strandskydd för att skapa arrangemang, och det var ju det som Hansi nämnde på sin presentation. Är det något annat ni pratade om? Några konkreta steg? Vi hann inte med fråga 3 knappt, så det var bara en sån. Men jag tyckte också, du Hansi nämnde också en väldigt bra, sån här otroligt enkel planeringsidé, att om man för att skapa en lugn plats så skapa en liten avstickare från en led, en liten bit med en bänk eller liknande, då får man ju skapa ett rum som ofta är avskilt där det heller inte passerar så mycket människor. Så att, det kan vara en mycket enkel idé. Bra. Vi kan väl komplettera.
Är det någon annan från den gruppen som vill säga något? Hansi, vill du komplettera med några ytterligare tankar? Nej, det var väl det vi diskuterade. Det var just den sista delen som jag slängde ut. Det kan ju vara väldigt enkelt när man planerar stigar att man gör som du säger Per, en återvändsgränd där normala vandrar inte går. Då får man, vi som vill liksom vara själva med i grupp, då får vi det här lite upplevelse eller wellnessrummet. Det är en ganska enkel åtgärd för att understödja vår verksamhet med skogsbad. Vi inte behöver vara precis bredvid huvudlederna eller huvudstigarna i reservatet. Mm. Ja, precis. Ja, nej men tack. Är det någon annan som vill... Vi fick ju en fråga innan också som vi inte hann prata så mycket om. Då, den kan vi ta nu istället. Det var ju det här om åtgärder som förvaltare gör i skyddade områden. Är det någonting, hur bör man tänka kring det för att inte göra det svårare i alla fall för hälsofrämmande aktiviteter? Är det någonting där som... Någon som vill säga något kring det? Jag kan gärna ge lite input på den. Utifrån mitt perspektiv så är det bara positivt. Från skogsbadsperspektiv vill säga. Det har ju också visat sig i en rad studier att vi som är lite mer urbana föredrar den typen av, vad ska man säga, mitt emellan natur som alltså inte urskog som inte är så att säga städad, utan att många människor idag föredrar någon slags omhändertagen naturområde för att kunna riktigt känna sig trygga och slappna av och finna just de här små platserna där man kan vila och tycka att det är vackert och skönt. Så att utifrån det här just perspektivet så är det bara en fördel. Det beror på vad det är för åtgärder såklart. Men det är en åtgärd då du menar skulle funka bra för det, den typen av verksamhet. Är det något, för att det görs ju mycket åtgärder. Men ibland kanske man måste gallra lite eller ta bort i en del reservat. Vet jag, i södra Sverige så tar man bort gran till exempel och öppnar upp. Och, det blir med lövinslag då. Är det något annat som... Ja. Om jag får säga, vi i Finland så vi har börjat i våra urbana nationalparker, de som är nära storstäder där det är mycket folk och trängsel. Så i alla, på alla stigslingor har vi börjat sätta in en promenadriktning. För det hjälper redan den där känslan av trängsel, om alla går i samma riktning så kommer det inte så många personer emot. Det kan hända förstås att man går förbi någon grupp, någon går långsammare, någon går fortare. Men i varje fall det där att du behöver stiga åt sidan och släppa förbi andra så är kanske minskar lite. Mm. Vad tänkte du? Mm. Jag går vidare här nu. Jag tänkte nämna, vi närmar oss slutet på det här webbinariet. Jag tänkte nämna att vi börjar planera nu för webbinariet för nästa år. Vi gör ju det här, vi på Centrum för naturvägledning gör det här på uppdrag av Naturvårdsverket och de är framförallt tänkta för nationalparksförvaltare, men på senare tid har det också önskats att vi ska bjuda in naturreservatsförvaltare i exempel för det här webbinariet, så därför har vi gjort det. Men genom den här enkäten som ni får ut alldeles strax, den tar inte många minuter att fylla i, två, tre minuter, så ni får notera mejl, så får ni gärna fylla i önskemål om framtida teman och ämnen för webbinarier. Det finns den möjligheten att göra. Och vi kommer på den där webbsidan som ni ser URL:en till här, där kommer vi som vanligt då lägga in information om kommande webbinarier. Och jag kan också nämna också, flera av er har ju varit med på tidigare webbinarier här och vi kommer självklart titta tillbaks även på utvärderingsresultat och önskemål från tidigare webbinarieenkäter. Så att det är inte bara den här enkäten som vi kommer att titta på. Så jag vill tacka för att ni var med på det här webbinariet och jag kommer att vara kvar en stund. Om det kanske ibland fortsätter diskussionen lite mer informellt. Vi kommer stänga av inspelningen alldeles strax här. Men det finns möjlighet att vara kvar för den som vill. Som ett litet eftersnack.
Och tack så mycket Karina, Petra, Hansi och Lotta för att ni var med och presenterade så intressanta saker här på webbinariet. Stort tack och tack för alla deltagare som har bidragit till diskussionerna och hoppas att det känns som ett bra webbinarium för er. Tack så mycket. Så då kan vi stänga av inspelningen och